Island. Tittar ni på Eurovision Song Contest, det tror jag säkerligen ni gjorde, så upptäckte ni också att andra placeringen där var en fantastisk låt. Det var också en fantastisk sångerska. Hon är på plats här i studion hos oss i Göteborg. Ge henne en riktigt, riktigt varm applåd. Här kommer Yohanna. Show me what is in your eyes. So tell me about the rumors. Are they only rumors? Are they only lies? Falling out of a perfect tree. Tack så jättemycket, Yohanna.